Jag brinner för att stänga gapet mellan sälj och marknadsföring. Jag tror att många företag satsar kanske för mycket på sälj och för lite på bra marknadsföring. Hoppas ni har haft en fantastisk sommar och är taggade för en bra höst och nya avsnitt av Monday Snacks. Jag har länge varit nyfiken på hur man lyckas bygga starka varumärken i stora bolag. Och därför är jag väldigt glad över dagens gäst som är ingen mindre än Anna Lindqvist. Hon jobbar som inhouse-chef på Sweco. Och i avsnittet så pratar vi bland annat om hur man lyckas bygga varumärken tillsammans med sina medarbetare. Hur Anna brinner för att stänga gapet mellan marknadsföring och sälj. Och hur Sweco har lyckats marknadsföra sig som en så attraktiv arbetsgivare. Som ni hör så blir det här superspännande, och om du inte vill missa något från oss så glöm inte att prenumerera på vår kanal. Men nu så kör vi igång! Jag heter Anna Lindqvist och jag jobbar som inhouse-chef på Sweco. Det innebär att jag ansvarar för det team som driver och utvecklar våra interna och externa kanaler. Och då pratar vi om webben, sociala medier, bloggar, chefskommunikation, intranät. Och dels så driftar vi och driver utvecklingen, men vi producerar också en hel del av det innehåll som finns där. Så vi jobbar med content marketing ganska mycket och försöker att på ett mer personligt och roligt ibland sätt lyfta Swecos budskap genom film, text, bildspel och vilken form det nu vara må. Sen jobbar vi också med spridning, både digital marknadsföring, betald spridning och den organiska spridningen i våra kanaler. Och vi jobbar med employer branding tillsammans med våra duktiga kollegor på HR. Och vi jobbar med medarbetaraktivering, eller att försöka att hjälpa och stötta de duktiga kommunikatörer som vi har ute i organisationen. Jag drivs väldigt mycket av förändring och förbättra. Och sen har vi just här på Sweco så har jag turen att vara i en väldigt kunskapsintensiv organisation där det finns extremt många människor som är väldigt duktiga på det de gör och brinner för det de gör. Så att här är det ganska tacksamt att jobba med content marketing och den typen av storytelling, för det finns otroligt mycket berättelser. En annan sak som jag brinner för, eller som jag tror på, det är att stänga gapet mellan sälj och marknadsföring. Jag tror att många företag satsar kanske för mycket på sälj och för lite på bra marknadsföring. Därför att marknadsföringen kopplas inte tillräckligt konkret till affären. Och det här är någonting som jag tror kommer att ändras, eller man kommer mer och mer komma till insikt om det, att om du jobbar, särskilt med de möjligheter som vi har digitalt idag, att om du jobbar med bra content marketing och med digital marknadsföring så kan det på många sätt vara ett väldigt effektivt, rent säljdrivande verktyg. Och då pratar jag inte om att du kör 2 feta varumärkesbyggande kampanjer per år, utan då pratar jag mer om att du jobbar med relationsbyggande innehåll just för den målgruppen du vill påverka. För jag tror att det blir svårare och svårare, dels är alla människor säljtrötta, och det blir svårare och svårare att få till fysiska möten helt enkelt. Och där tror jag att jobba med content marketing och jobba med det på ett strukturerat sätt är en möjlighet att få ut våra budskap och att faktiskt få visa för den här målgruppen som vi vill nå vad vi gör och varför just vi är bäst på det vi gör, och på så vis också kunna påverka beslut. Först tänkte jag ta en som var den här
någon konstig japansk kung och drottning, för jag tänkte att det är ingen som vet vad det är, så då kan jag hitta på vad som helst. men sen tog jag den här berg- och dalbanan, för då tänkte jag, ja, det är ändå, det känns som att det är jag. Det kan gå upp, det kan gå ner, men så länge det går framåt, då är jag ganska nöjd. Det är ofta svårt att våga avgränsa sig tillräckligt och vara tillräckligt tydlig, tror jag. Och där tror jag många hamnar, att de ofta för att kanske göra en intern organisation är nöjda, blir lite av allt. Så jag tror att om man ska vara riktigt framgångsrik i att bygga varumärken, så måste man våga välja bort ganska mycket och satsa på det här är det vi vill lyfta fram. Och det är väldigt lätt att säga, inte så lätt att göra. Men det stämmer, Sweco ligger ju och har gjort de senaste åren, så har vi legat där i toppen bland de mest attraktiva arbetsgivarna. Och jag tror att mycket tack vare det långsiktiga arbete som har gjorts här. Vi har satsat mycket på employer branding sedan lång tid tillbaka. Och vi har fantastiskt duktiga kollegor på HR som jobbar med rekrytering och employer branding, som har haft en jättebra närvaro på högskolor och knutit dem till oss under lång tid. Det som vi har börjat jobba med på senare tid, de senaste åren, det är att vi har satsat mycket på att försöka stänga de silos som lite har funnits mellan kommunikation, marknad och HR. Så att vi tillsammans, vi från vår sida kommer in med contentarbetet, och de från sin sida kan bidra med kompetensen kring målgrupper, kring vad talangerna vill ha, vad talangerna söker. Och det har bland annat resulterat i att vi nu den senaste rekryteringskampanjen som vi körde ganska nyligen nu i våras, den har vi producerat tillsammans in-house. Och där har vi också valt att lyfta medarbetare på Sweco. Först och främst tycker jag man ska fundera över vad är slutmålet. Är ditt slutmål att sälja tjänster eller produkter? Är ditt slutmål att bara bygga varumärke? Är ditt slutmål att driva opinionsbildning inom någon fråga? Ha det klart för dig först, för det kräver lite olika typer av insatser och olika typer av kanaler, såklart. Sen tycker jag, bara några snabba grejer. Starta inte upp kanaler som du inte är beredd att driva långsiktigt. Du behöver inte finnas överallt, utan hellre finnas på några som du är beredd att faktiskt ha lite tålamod med. Tänk in medarbetare och organisationer från start. Försök få med dem på tåget. Ta inte den organiska spridningen för given, särskilt inte om du är företag. Därför den tiden är ganska mycket förbi. Så att se sociala mediekanalerna som marknadsföringsplattformar och ha liksom en tydlig plan för det, hur du vill jobba med dem. Och sen, var inte rädda för att testa. Det är lite det som är grejen med det digitala. Det behöver inte vara en färdig plan som ska räcka till nästa år, utan jobba agilt, som det så modernt heter. Testa, gör om, testa igen och lär av era misstag. För det går ju faktiskt att mäta. Och sen när det gäller själva mätningen, så en sak som jag har funderat mycket på, det är just det här, hur mäter man framgång i det digitala. Och särskilt om du jobbar för ett företag som inte säljer strumpor eller så här mängdprodukter, utan när det är mer komplexa affärer. Där tror jag att det fortfarande pågår en mognadsprocess där man på något vis måste hitta värdet i att det kanske är på samma sätt som det är värdefullt att du har lyckats boka 4 säljmöten med nyckelpersoner. På samma sätt kan det vara lika värdefullt att just de 4 tar del av ditt budskap, kanske din informativa film eller någon annan typ av innehåll,
där du presenterar din egen pitch. Men rent kvantitativt så är inte det ett bra resultat att 4 personer har sett det. Men där måste man hitta någon form av kvalitativ värdering och sluta räkna klick och likes, utan istället få en mer nyanserad och kanske gå ner lite djupare liksom i analysen och faktiskt börja likställa den här typen av content marketing och digital marknadsföring. Att det vi gör här är att hjälper kunden framåt, vi bjuder på kunskap och vi påverkar beslutsvägen. Jag tycker ju att det här som jag själv lite är en del av, att det pågår en stark in-house-trend just nu inom kommunikation och marknad, det tycker jag är spännande. Och jag tror att det kommer att fortsätta därför att det är liksom en del av hela det här digitaliseringen av marknadsföringshantverket. Att det kanske idag inte funkar på samma sätt. Att tidigare kanske man jobbade så i stora bolag att man hade 2 påkostade kampanjer, en på våren, en på hösten i samarbete med någon stor byrå. Och däremellan så kanske det inte var så jättemycket. Man kanske gjorde lite annonser och så. Men i och med det här att den digitala närvaron ställer andra krav. Du måste dels ha liksom en mer kontinuerlig närvaro. Det kanske inte behöver vara jättevälproducerade grejer, men du behöver finnas där. Och också att det finns helt andra värden i att ha kontroll över sin egen data. Så därför så kommer det att fortsätta. Liksom. Det gör att det blir svårare och svårare att jobba med helt externa byråer i de här frågorna. Det märker vi väldigt mycket.